Hej och välkomna tillbaka till Let's Play Fallout. Eller låt dem oss spela, skulle man kunna säga på ren svenska också. Jag heter Andreas och kommer från Öppet husgruppen. Och sist så rensade vi ett bandittillhåll, Khans, och utplånade egentligen hela den gruppen av rövar och banditer. Vår kära vän här, Ian, han dog. Men som jag sa, jag startade upp från en save och gjorde om den biten faktiskt, så att jag hade kvar igen. Och efter det så har jag sprungit fram och tillbaka och försökt då loota så mycket jag bara kunnat. Jättemånga rustningar och vapen och ammunition man kan få därifrån. Och eftersom min karaktär inte direkt är superstark, nu är det snarare faktiskt rätt klen, så betyder det att kan inte bära så mycket faktiskt. Lite tråkigt, men så är det bara. Så att i det fallet så får Ian bära en hel del, och jag har placerat en hel del här i huset som finns här i Shady Sands. Och förhoppningsvis så ska det vara tillräckligt. Men nu behöver vi ge oss iväg. Förresten. Vi kan titta lite på hur det ser ut här. Jag har en ny snygg rustning. Metallrustning. Jag har ett avsågat hagelgebös. Och jag har också en Desert Eagle. En hel del ammunition och så vidare. Här har vi också någonting viktigt tror jag. Just det. Jag kan öka min styrka och mina reflexer. Dock causes intense cravings. Jag kommer vilja äta de här massor av gånger sen, så jag kan få en addiction till det. Men vi ska ge oss av. Och vi ska ge oss av till Junktown. Vi ligger ganska så långt ner här. Får se om vi får några random encounters. Jag kommer faktiskt inte riktigt ihåg vad exakt på den verkliga kartan i USA det här är. Det du ser där nere, om ni kan se min pil, det är The Hub. Men vi ska in i Junktown. Som sagt, jag vet inte riktigt exakt vad allt det här motsvarar. Jag kan ta reda på det. Testa gång. Okej, här är det någon som genast vill prata med oss. Ja, okej, de vill inte att vi ska ha vapen framme här. Okej, det låter okej. Men förresten, vad gäller lagen här nu då? Bra att du frågar det. Man kan inte dra några vapen förutom i självförsvar. Startar man en fight så är det ditt egna fel. Förutom det så är det okej att du faktiskt bär vapen. Men se till att inte dra vapen eller något annat tillhygge utan att ha någon bra anledning. Så ha en bra dag. Okej, samma sak här som i Shady Sands. Vi ska inte ha någonting framme. Bästa sakerna framme ändå tycker jag Desert Eagle, så vi spar på dem. Ian behöver inte plocka undan någonting, så nu går vi in istället. Det här är Junktown. En hyggligt civiliserad del utav ödemarken. Det har vi en snubbe, men jag tror faktiskt jag låter bli att prata med honom just nu. Vi ska prata mer med honom sen. Och ja, Junktown som sagt. Ganska så civiliserat. Så det. Men det har sina egna problem, vilket vi kommer att upptäcka så småningom. Först så ska vi gå hit. Dark Waters. Okej. Och Ian berättar för oss att det här är Killians. Och Killian är en bra kille, så att vi ska gå in och prata med honom. Och lyssna noga nu, gamlingar som sitter och kollar på det här. Se om ni kan placera rösten. Jag ska berätta för vem det är som gör rösten till Killian Dorkwater efter att vi haft konversationen här. Can I help you? Okej, vem är du? The name's Killian Darkwater.
I'm the mayor of this fine town. And who might you be? Jag är Key. Jag kommer uppifrån. Not much up that way except desert and shady sands. You from there? Nej. Och jag vet att det är rätt så bra att vara ärlig mot den här killen. Nej, jag kommer från ett vault. Västerifrån. Oh yeah, sure you do. And when you were a baby, your crib was a safe. Nej. Det kallas alltså ett vault. Du skyddades från kriget. Det är fullt av människor i hela 80 år. Don't feel bad. Ain't the worst story I've been told. So, what can I do for you? Okay. Så ni att han ändrar lite utseende där. Han blev lite irriterad på oss ett tag. Men det är bättre med att vi håller... Keep to the true story, så blir det mycket bättre. Varför berättar du inte lite om stan? Well, Junktown's not much, but it's home. Mostly we trade with people or let them forget their troubles for a bit. Of course, we have our share of problems. Problem? From outside, we've had the occasional to-do with the Khans, but they've been pretty quiet lately. Inside, trouble's been from the Skulls. And I hear some strange things happening down by the hub, but they haven't affected us yet. Knock on my mother-in-law's head. Okej. Khans, jag tror inte du behöver bry dig om dem mer, för de finns inte. Vi har raderat dem helt enkelt. Vad sägs om... Äger du den här affären? You bet. May not be as big as some in the hub, but people usually find what they're looking for. Take a look around. Säkert. Och nu behöver vi vänta på en grej som ska hända här. Där händer det. Oh, 16 poäng träffar han för. Nu har vi provocerat så här. Någon har dragit vapen. Jag känner mig hotad, så jag tänker skjuta. Oj, herregud, vad skjuter de på? Bajen! Dog han? Jo då. Då avbryter vi striden. Listen, thanks for saving my life. It's a mighty brave thing to do. Now, it looks like we've got ourselves a situation here. I know Gizmo's behind this, but I need proof. You interested in helping? Okej, varför behöver du just mig då? Now, if I get proof, the people of Junktown will kick him out. The way I figure it, need to either plant a bug at his place or wear a wire and get him to confess to you. Can you handle that? Det låter farligt det där då. I'm not gonna lie to you. It will be dangerous. But I'll owe you one. And Killian Darkwater always pays his debts. Okej, det låter ju faktiskt bra. Vad menar du med att du betalar alla dina skulder då? Man ord, vad får jag för det här? I tell you what. Anything in the store, even the most expensive, it's yours. No charge. If it's a gun, I'll give you all the ammo you can carry. Does that sound fair? Yep. Absolut. All right. I owe you. Here's the bug in the wiretap. You let me know when it's done. And good luck. Tack så mycket. Har ni nu listat ut vem det är? Den här skådespelaren som gör rösten till Killian Darkwater. Har ni det, så är det ett bevis på att ni är gammal. För det är nämligen Richard Dean Anderson. Det vill säga MacGyver. Som gör den här rösten. Och jag har absolut ingenstans att göra med de här grejerna. För jag såg till början med. Och så får vi prata med vår kära lille. Ian här, så du, jag behöver faktiskt ta och skiffla ut det. Han, som ni ser, så har han lite grejer på sig. Därför att vi ska sälja lite grejer här. Bara säg som att du tar det här så länge. Kan du ta en sån också, kanske? Det kunde du, ja. Då kan du ta en till, tror jag. Bra. Så, jag vill plocka upp den här bössan nämligen. Jag kan inte plocka upp min buss. Jag vill ha den. Det betyder att du, min kära vän, kommer att behöva konka en mer skit. Om inte jag gör så här. Jag får helt enkelt bara sälja av saker här till vår
Kusha, kan jag be en sån? Det kunde jag inte. Can I help you? Yep. Arthur. Vad har du? Du har massor av gott som jag vill ha faktiskt. Tips. Töm ammo i allting du vill tänka köpa om du vill. Så kan du köpa ammo bara. Alltså köper man det så har man den automatiskt laddad med någonting. Men så funkar det. Framförallt. De här. Vad de värda. Jävla massa pengar. Vi tar allt vi kan. Pengar vill jag ha. Tack. Okej. Vad med? Ammunition är alltid bra att ha. Men jag har inte just någonting jag kan trada med just nu. Så vi försöker snacka med vår kära igen. Är det skit. Och... vad kan du hjälpa oss med? Kan jag flytta över lite junk till dig? Den kan du ta så länge. Och sen så vill jag ha en sån. Tack. Kan jag ta en till? Tack. Kan jag ta en till? Tack. Kan jag ta en till? Tack. En till. Ta så många vi kan här. Det här är hårdvaluta. Nu ska vi se om vi kan finns annat på det här bordet. You? Jag vill köpa något. Tack. Det gjorde det. Ja, det gjorde det egentligen. Fortfarande samma pengar. Problemet är att nu börjar det bli lite jobbigt här. För att den är väg 800. Den är väg 289. Och sån. Det här är det han har på sig. Det verkar så. Can I help you? Ja. Kan jag få göra så här? Fanns lite annan grej. Rep. Backpack. Det kan man väl ändå ta saker i. Guy counter, inte alls dumt. Det där är ju bra grejer. 666. Hew. Till då. Så. Tack så mycket. Jag har en svag känsla av att jag kommer få på lämna kvar massa grejer någon annanstans som jag ska vilja bli om allting. Som de här styck rustningarna till exempel. Okej, det är nog det enda ställen han man kan köpa någonting ifrån honom. Well, howdy. What can I do for you today? Well, that's a damn... Gemin, du fick det. Okej, det var allt du hade på dig. Ja. Bra, men så. Vi klickar iväg igen för att se vad vi hade här. Can I help you? Det kan du göra. Vi ska se vad du har här. Du hade fler sådana. De är alltid bra att ha. Sen har vi ammunition. Se hur mycket vi får ihop här. Allt du har, tack. Mer eller mindre. Och för det så pyntar vi upp så många. Jag får väl inte in. Nej, det blir snett helt och hållet. Så, nej, där ska vi klicka. Vi tar, gör så. 529.
Och det här är ju mycket egentligen jag har kapsen till sen. Det är att jämna ut de här siffrorna. Så. Ta skiten. Jag har bara en sån rustning kvar. En jävla massa ammunition. Bra. Bra, bra, bra. Då ska vi bara plocka tillbaka våra grejer från vår kompanjon här. Han har fortfarande en del rustningar i. Vi skickar över den till dig. Den behöver inte jag ha. Ska vi se, vad hade du då? Du tog tillbaka den. Den vill jag tillbaka, tack. Du har ju sån ammunition så du behöver ha allt detta. Det får du tillbaka. Jag har sån ammunition där och det är ju jättebra att jag har det egentligen. Så kan jag ta det också. Det gick inte. Då tar vi tillbaka. Äh, 16, just det, enheter, inte sånt antal. Sådär. Det blir nog bra. Och så tar vi sånt också. Nej. Jo, det är bra. Jag har lite sånt. Du behöver ha säkert 3 får du. Klara bra med. Ta ammunition till ditt vapen. Och jag har ammunition till mitt vapen. Bra. Vi gör så här också. Och så. Jag glömde en sak. Det måste jag flytta över också. Jag behöver den här utrustningen här. Stå still, tack. Den. Och den. Och jag kan inte bära det. Så. Vi flyttar över lite. Så. Där. Utmärkt. Då har jag nog allting jag kommer att behöva här. Då ska vi se. Då är det dags att utforska Youngtown lite. Vi är runt här uppe. Hej, vem är du? Ingen speciell. Man har bara varit tusan nu här. Vad är det här för någonting? Det är lika bra vi sparar innan vi fortsätter. Vi sparar det. Det är vi inte förresten. Vi sparar en liten junka. Vi har den att gå tillbaka till. Hejsan! Vad gör du här? Ingenting speciellt. Ska bara se om du kan ta någonting ifrån dig. Blah. Dusty box of some sort. Kan jag ens ta den? Jag reagerar inte. Det blir bra. Kanske att det fanns någonting där. För att titta här. Kan jag ta det? Ja, nej, du klagar inte. Så självklart. Ligger det löst och vi kan ta det så tar vi det. En vakt. Okej, vakt är det för Gizmo. Vi ska. Vad har vi här då? Jag vet vad det där är. Vi ska inte gå dit nu. Sen ska vi gå dit. Vad har vi här uppe? Ett skjul. Ja, vi kan inte gå dit. Med den här grafikpatchen så ser man ju lite längre i alla fall när man spelar det här spelet. Det är rätt trevligt. The Crash House. Absolut. Här har vi också lite uppdrag att göra. Vi ska inte göra det heller nu. Och här har vi Dark Waters. Vad har vi här då? Vem är du?
Tjena! Visst är det vackert här, ja. Oh! Cats på. Det vill säga en lite ekivåg tidning kan vi hitta här, ja. Det var allt för... Okej. Du är ensam här inne. Och du har en... lite speciell tidning i bok... Jag går. Jag vill inte veta vad du gör där. Hej då. Vi ska upp här och titta. För, om jag inte minns fel, så har vi en lite speciell, inte person, men karaktär att möta här uppe. Japp. De här har ett problem. Jag skulle verkligen vara glad om vi kunde bli av med den där jävla hunden. Okej, varför det? Låt oss inte komma in i huset igen. Okej, är det inte er hund? Det var en husdjur till en, en traveler, en vandringsman. Och när han dog så har den här bara satt sig på sitt asle utanför den här dörren och vägrat att ge sig av. Han har varit där i flera dagar. Okej, vad såg den här personen ut som? Det var en... här är en ledtråd. Den klädde sig i svart läder. Och hade en shotgun. Okej. Du råkar inte ha svart läder. Ska du verkligen gå dit? Om hunden... Han sprang iväg. Härligt. Okej, vi behöver faktiskt göra en sak. En sak som jag glömt. Att jag skulle spara på. Just det. Jag skulle spara på en läderrustning. Men... vårt läge är inte så desperat att vi inte kan springa iväg till MacGyver här. Och jag vet, han heter inte MacGyver, Darkwater, och faktiskt köpa den där rustningen jag såg här. Can I help you? Jajamän. Var det inte det här du hade den? Nej. Det var det inte. Där då. Can I help you? Jajamän. Där. 400. Ja. Det är väl inte värre. Vad får du för en sån? Okej. De här kommer jag inte använda ändå. Perfekt. Varsågod. Förresten, jag kom på att klicka på den här. Här kan man se en hel transkript av vad man har sagt i hela här konversationen. Om man skulle vilja det. Bra. Nu ska vi tillbaka hit. Spring, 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 spring. Ingen fast travel i det här spelet. Här gör vi det på riktigt. På det gamla hedliga sättet. Vi springer hela vägen. Sådär. Då ska vi se. Fick jag min läderrustning? Tack så mycket. Fick jag också min hagelbössa? Jag tror inte man behöver ha den här, men då kommer jag så i alla fall. Det räckte. Titta. Duktig vovve. Och han kan gå in i sitt hus. Och jag slänger av mig den här. Och tar på mig den. Tada! Nu, välkommen till... Woof! En hund. Inte vilken hund som helst. Det här är Dogmeat. En ikon kan man väl säga egentligen för alla Fallout-spel.
De flesta Fallout-spelen har en hund i som man kan rekrytera. Han dyker upp i tvåan också på ett lite speciellt sätt, men det finns trean, inte att förglömma. Woof woof woof. Härligt, vi har nu en extra companion. Nice pooch, yes. Hej, förresten, kan jag prata med dig? Okej, okay, jag tycker att jag ska akta mig för hunden. Ja, nej, jag litar på den här hunden. Det är så fin vovve, ja, så fin vovve. Så, då ska vi se. Finns det något att loota? Nej. Det hade varit väldigt ironiskt om det hade funnits en läderrustning där. Men just idag vill inte spelet vara ironiskt, vilket jag tackar för. Då ska vi se, vad finns det mer här? Säkert ett utedass, vi springer inte och tittar. Har vi The Scum Pit? Nej, det var bara ett förråd av något slag. Finns det någonting vi kan loota? Nej. Vi tar en runda här också. Kom ihåg, kolla bakom väggar. Helt plötsligt så dyker det upp prylar. Tjena, vem är du? Ja, just det. Här kan man, om man är duktig på att slåss. Slåss, helt enkelt. Prize fighting. Vad har vi här då? Någons hus. Som vi naturligtvis ska kolla om det finns någonting att knycka hos. Nej. Det var värre med det. Inte upp i hörnen här. Nej. Då smiter vi vidare. Här nere. Som inte minns helt fel. Ja. Här är Gizmos. Det är här vi ska fixa och trixa med grisen. Jag har lite uppdrag att göra. Det här är Scum Pit. Jag undrar om den är öppen så här dags. Nej, det är det inte. Öppnas först på kvällen. Den skulle jag inte ha. Jag skulle ha... Blä. Pipboy. Klockan är nu 9:50 på morgonen. Så att det är ingen risk att vi kommer in där. Så. Vi har en sak kvar att göra. Vi ska snacka med den här vakten, om ni kommer ihåg honom. Som stod i början precis och kom in i Youngtown. Jag hoppade över det för att jag ville hoppa rakt in och snacka med Darkwater och slänga av lite junk jag hade och fått och få deala med det. Så jag ska avsluta med att prata med honom. Och se om det är någonting mer vi kan göra. Så att vi har lite saker att göra nästa gång. Där. Tjena. Okej. Okay, jag har tydligen låst honom. Vad hände? Vad hände där? Har jag tagit... Det var intressant. Det där har aldrig hänt mig tidigare. Mr. Pepper! Alltså... Youngtown. Va? Det har måste blivit något helt fruktansvärt fel där. Jag... får helt enkelt göra så här. Att vi struntar i allting annat jag sprang runt och gjorde. Det var inte någonting direkt värde, va? Nej. Tillbaka hit. Vi får helt enkelt ta oss an problemet med Gizmo nästa gång. Det som hände just nu var att helt plötsligt så fimpades hela den här questen. Och det finns massor av intressant att göra i det. Så att, därför laddar jag om. Och jag har inte ens en aning om att det måste vara en
måste vara en bugg, helt enkelt. Så nästa gång ska vi ta oss an frågan om Gizmo och se till att vi ska försätta honom i spel, helt enkelt. Och vi har Dogmeat! Dogmeat! Fin bovi. Tills dess så kommer jag sitta och gosa med Dogmeat, så vi syns då. Ha det så bra. Hej då!